Let's show them we are better. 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 We're staying in Paris. Vloggen dagen efter den andra som kom ut. Nu ska vi försöka få den här lika bra som den andra, för den slog rekord. Det har tagit en dag och jag fick vara. Det var nog vad kan åt fem på en dag, var det 56 ungefär som har kollat. Men nu tar jag bort den för att den blev copyrightad. Så är jag nu, för jag la upp den i går kväll och hann inte göra så mycket då. Så jag behövde sova. För det är ju egentligen skola. Vad fan. Allt är tajt. Men hoppas ni ser. Gillar min nya vinkel. Så drar vi utanför Mjölby. För det fick jag ett förslag om i klassen. Att kan inte du åka utanför Mjölby? Jo, det kan jag. Vi gör det nu. Nu ser jag ingenting. Så, nu ser jag. Ni ser mig mycket bättre nu också. När jag har kameran så här. Så ni ser vad jag gör. Ni ser lite mer ifrån. Och ni ser mitt, säkert mitt GoPro-märke där nere också. Så, den här stället jag ska till nu, det är ju Sia såklart. För, ja. Jag har ingen annanstans att åka, för jag vill inte åka till Fenje, för det är ingen där. Eller det är folk där, men fan ska jag göra Fenje själv? Kan jag hellre åka till Sia där ingen typ känner igen mig, eller ingen som bryr sig överhuvudtaget. Och det börjar bli ganska sent, typ klockan är 7:30 snart. Och om jag drar nu så blir det en nice view när jag kommer fram till Sia. Och vi har servat moppen igen en gång. Vi drog i kedjan, så jag känner att den är lite bättre idag. Vi har fyllt på motorolja. Vi har inte gjort jättemycket mer. Men det här vi gjorde, det räcker att motorn inte skär då. Jag känner redan att det går mycket bättre. Den skakar ingenting nu. För jag har ju voice crackat som fan i alla mina jävla videos. Så jag har klippt ihop typ en minut på bara voice cracks som jag har hittat hela dagen. Det är därför det är kväll nu också, att jag inte åkte innan. Så det är nice, eller inte. Det gör man antagligen själv. Halvväg till Sia är vi snart om. Sia är 4 kilometer ifrån. Ser jag ju att det var en bil där, men jag såg ju inte att bilen börjar närma sig, för jag har inga backspeglar. Och jag ser solen rakt i mitt ansikte. Jag hoppas det är en bra vinkel också. Jag ser att den lutar sig lite neråt. Men jag har ju superview på och 10 000 fps plus 30 megapixlar, vad fan är. Så det är ganska nice som man. Jag har inte åkt en annan väg. Nu är det typ Sia, det vet jag. Det är bron här, upp har jag aldrig åkt på. Ska vi testa den? Vi testar. Max utforskar Sia lite mer än vad jag väl kan. Det kan bli min thumbnail. Och sen hoppas jag att det kommer någon rolig. Typ någon så här. Km/h. Jag hoppas att jag kommer tillbaka om jag åker den här vägen. Och att inte jag har det i allmän väg, för det är ju vissa som åker där vanligt fall. Utan att bo här antar jag. För det är, man kan se någon gång ibland att det kommer upp någon här. Och sen kan man få en nice view av tågen här. Kommer ingen tåg, fan. Annars skulle det bli asbra så här
Sponsring av... det pennar. Jag hatar skitlukt alltså. Sämsta som finns. Och då åker jag ut liksom på landet. Det är ju inte så jävla smart. Fin stor backe här framför oss. Back kommer upp lätt till 50. Sakta ner till 70. 40 menar jag. Tänk folk som bor här. Fan vad det luktar bajs alltså. Eller de kanske är bönder de flesta. Annars vill jag inte bo här. Så jag tänkte åka dit. Och det är på väg till pilhålan. Och det var dit jag åkte hit för. Nu ska vi dra höger. För vi är typ, alltså det här är en, där borta. Det är, ni såg ju stan. Så nära så gör vi. We are close to the finish line. Jag känner typ tre som bor här i Sia. Det original är Sia. Jag har känt en som bor här typ här någonstans också. Jag vet inte om hon har bott var. Så jag känner tre. Tre ungefär. Han som kompisen som jag var mest med här i Sia, han har flyttat. Men han bodde typ i det här huset. Något sånt. Bilfan bakom också. Jävla roligt. Här är pilhålan. Kan vi åka till sen. Jag ska åka till den lilla staden först. Som en nice gimma liksom.
jättefort. Annars kör jag 70. Nej, han kan inte köra i 70. Jag har ju blinkers då. Har du det? Jag tycker också att jag svänger in här och vänder. Börjar köra något cringe. Det står 50 också. Jag tror man skulle svängt av en annan gång för att komma till de där grejerna, ställena jag ville till. Alltså jag vill inte någonstans egentligen. Den där bilen ska också säkert hit. Jag vet inte. Ska stanna och snappa lite nu, tänkte jag. Så vi kommer tillbaka efter reklampausen. Så här då. Pilkällan blir... Ser ni den fina himlen? Den här borde man köra det andra. Jävlar i helvete. Vad rädd jag blev. Alltså jävlar vad du körde. Fan vad rädd jag blev. För i helvete vad rädd. Jag bara räcker ut handen och bara vamm. Jag har inga backspeglar. Fan vad jag hatar mig själv alltså. Fan jag undrar hur långt ut jag är i skogen egentligen. Fan, jag tror jag har fått myggbett.
Jävlar, det var lite kallt det. Fuck, vad kallt det har varit. Man känner till och med på lukten att moppen börjar bli varm. Du ser, 50 åkte jag från Sia. Hoppas vi filmar och nu är vi i Mjölby och tänkte kolla om det finns folk här ens som åker moppen. Så man kan hänga med dem. Så, det var bra så. Det var jättebra så. Tåg, Östgötapendeln. Jag tror fan min vinkel på kameran är lite dålig. Nobody care about that. Bro. Nu är det 50 inom hela stan, så det är nice. Bränt lite bensin. Fan vad kallt det är. Men det här är fördelen när man ska sova i natt. Jag kommer somna som fan. Fort som fan mina. Om jag är kall så somnar jag jättefort. Jag tycker att det är bra. Jag bryr mig om mitt hus. Fast. Där jag lever. Var ska vi dra första? Vi drar till Coop-parkering igen. Eller Kvarnen. Kommer det folk där? Jag tror inte det är så jättemånga folk där. Ja. Green. Nice. Jag har en annan som kommer åka rakt fram. Nej, det är folk som står där. Vad i helvete? Fuck. Jag känner verkligen att jag fått mycket bättre. Nu börjar jag klia på den. Fan, det är inte bra alltså.
Inget bra. Varför stannar jag här? Vi stannar längre dit bort. Ja. Nu har jag ingenting att göra. Så nu tänker jag göra, sätta på en liten timelapse till er. Så, bye. Nice view, va? Jag tycker faktiskt som fan det blev nice, alltså. Tar vi motorsväng igen då? Ja, vad roligt. Ska ni säga? Varför säger ni inte det då? Jo, för att jag inte är här. Ja. Vad fan? Vad fan? Bokoro.